lunchbreak i Strömsund och vi utmanar folk i Mästarnas Mästare bland annat. Här har vi kanske några som är lite intresserade av slotten. 50 kronor, fina priser. Pengarna går oavkortat till Sockertoppen såklart. Och vi ska se vad mamma har hittat på. Och de som inte vet vad Sockertoppen är, vad är det för någonting? Ja, Sockertoppen det är då ett läger för barn och ungdomar med diabetes som ja, vi försöker att få till så, ett så roligt och givande och bra läger som möjligt. Man ska lära sig att hantera sin sjukdom helt enkelt. Och inte kasta yxan i sjön utan kasta yxan över sjön. Det är så vi fokuserar här i Rossön. Nej, nu är vi i Strömsund då, så vi fokuserar väl likadant där. Ja, och vi rullar vidare. Vad är målet idag? Målet idag är Hammerdal. Well, pick me up with golden hand. Oh, me say, oh, me tell you to run. Oh boy, oh boy. I'm over the same old thing. Och den första utmaningen, det blir några tjejer och killar som ska utmana mig på rullskidor. Vi laddade! Då tänkte jag så här, vi testar och ser hur många personer vi får in i husvagnen. Ja, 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 ja. Säger Robin? Ja. Jag trodde helt omöjligt. Jag trodde det var helt omöjligt att få in tvärs i den här vagnen, men det gick hur lätt som helst. Det är helt otroligt. Vilken vagn! Ja, och hur var det då, kids? Bra! Ja, ta en till yo allihopa då. Yo! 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 Yo!